Ja, och det som har hänt under dagen här nu på morgonen är att de första kockarna, de startade 8 och sen fick de en timme på sig i kallköket och sen fick de gå ut i köken och köra 2 timmar och presentera sin mat, och den maten har vi ätit och juryn har ätit den och de har satt sina poäng. Det andra heatet ni ser framför er nu och lite senare i eftermiddag är det tredje heatet, det vill säga 12 kockar som lagar fantastiskt trevlig god mat idag. Och jag och Alexandra ska guida igenom hela eftermiddagen här fram till 16.45 då det är prisutdelning, då vi ska se till att 2 stycken av kockarna hamnar direkt i final och 10 stycken de får vänta lite med spänning på att deras poäng lyckas ta dem till sista chansen. Ja, vi har en väldigt eminent jury som delar ut poäng på efter provsmakningen, eller rätt sagt de har 20 poäng på utseende smak och 10 poäng på 20 poäng på smak. Tack så mycket. Och 10 poäng på utseende. Tack så mycket. Så att därifrån ser man. Och sen får man ju då avdrag om man inte håller tiden. Och vi har haft några kockar i första heatet som hade lite tufft att hålla tiden och ligga precis innanför. Ja, det är så att man har en tid man måste passa. Är man 60 sekunder sen så klarar man sig. Är man 61 sekunder och däröver sen så får man väldigt hårda straff. Och det innebär då 30 poäng per minut som man får minus. Och det är väldigt, väldigt mycket då med tanke på att sammanlagda poäng man kan få i finalen är 300 poäng. Och vad som är nytt för i år är att alla då semifinalisterna har skickat in ett recept som är grundat på då en huvudråvara som är sej. Så vi har ju sett sej i många olika former här under förmiddagen och vi ser det precis framför oss här. Då. Thomas Sjögren håller på och lägger upp sin sej. Ja, och det vi ska göra nu är att vi ska lite snabbt gå igenom de 4 köken, berätta för er vilka som tävlar, vad de tävlar med och var de kommer ifrån. Och när vi har gjort det så är det inte alls lång tid kvar innan Thomas här i första köket ska presentera sina 10 tallrikar till juryn. Rättare sagt, 7 tallrikar går till juryn, 1 går till mig och Alexandra som vi njuter av och 1 går till fotografering och 1 hamnar på displaybordet. Så vad har vi här nu då? Thomas Sjögren, ja. Ska du ta det eller ska jag ta det? Ja, du kan läsa den fantastiska. Ja, det är så, det var som har varit genomgripande för varje recept är att det är en lång skön beskrivning vad vi har framför oss och vad Thomas kommer göra då är en sotad rygg av sej, frasig lav, rostad sejskinn, broccolistam bakad i vassle, kryddpicklade schalottenlökar, stekt färsklök, blancherade blåkonekroppar, puré på broccoli smaksätt med gräddfil och pepparrot, färsk löjrom, ostronsmörsås och nyskuren gräslök. Och Thomas är ju då från Swedish Taste i Göteborg. Ja, han är 23 år gammal och medlem i juniorlandslaget. Så han har ju genom det givetvis en härlig och bra tävlingsvana. Det är en del kockar som tävlar idag som har varit med i årets kocksammanhang innan. Och vissa har inte tävlat alls. Det innebär egentligen inte någonting. Det är klart det är enklare om man vet hur tävlingen är utformad och vad det går ut på. Men det är många som har tävlat många gånger som inte har tagit sig vidare. Och det är många som aldrig har tävlat innan och som har vunnit finalen. Så att det där kan bli hur som helst. Men man kan väl säga att erfarenhet hjälper lite på vägen. Ja, det man lär sig av att stå i de här köken framför publik, framför kameror. Det är ju att hålla koll på nervositeten och sen kunna presentera maten i tid framförallt. Det är det som är det svåra. Man har ett försök på sig. Ja, ska vi gå vidare och se vad som händer i nästa kök? Ja, yeah. Och anledningen till att vi har då långa rubriker, långa namn på maträtterna, det är ju då att när man skickar in sitt recept så vill man så tydligt som möjligt förklara för juryn som bara har receptet och bilden på maten och utgår ifrån. Då vill man förklara så tydligt som möjligt vad man menar med sin mat så att det inte blir något missförstånd. Ja, för man kan säga att det har skickats in 122 recept. Av dem då så har då en jury bestående av en hel del av Sveriges matkunniga och årets kockar som har gjort bedömningar och gett poäng. Av dem då har man valt ut 24 stycken då semifinalister. Från varje semifinal vi har så går 2 stycken direkt till finalen i Göteborg den 5 februari. Och de andra då, övriga då 20 som finns kvar, de kommer på poäng, får möjligheten att göra upp om de sista 4 finalplatserna i sista chansen i Umeå den 11 november. Ja. Och
andra köket här nu då, som tävlande nummer 6 ska vi säga. Har vi Anders Isaksson från Lilla Ego i Stockholm. Han har två duktiga läromästare i form av Daniel Räms och Tom Sjöstedt, som båda två har vunnit årets kock. Och lite roligt att säga där också att det finns ju två semifinalister till från Lilla Egot, så de har ju verkligen talat rätt språk och kittlat smaksinnena hos de första uttagningarna här. Ja, Lilla Ego har alltså stängt nu i 2 veckor. Och, ingen som jobbar. De står bara och vilket ett skratt där från Anders Isaksson. Det är nästan så jag vågar sticka en liten mikrofon under näsan på dig. Kan du säga två? Du känns det då? Jobbar ni på restaurangen fortfarande? Ja, just nu ja. Sen får väl jag åka tillbaka och jobba och de andra får väl träna. Ja, det är bra. Ja, en liten applåd och ge de här killarna som står just nu i köket en applåd. För det är svettigt där bak och det är mycket nerver på spel. Ska vi berätta vad Anders har som tävlingsrätt? Ja, det var inte så lång förklaring. Saltbakad rotselleri med hällristad sejrygg serveras med en chorizo-emulsion och kryddiga blåmusslor samt picklad sås på sejslaget smaksatt med ängssyra. Och ja, det vi kan titta på här är kanske då den hällristade fisken. Vi skriver här den här chorizo-krämen. Ja, dyker upp. Den ska bli jättespännande att se i sammanhanget hur den smakar till. Men det, jag kan tänka mig att det är roliga smaker som kommer in där. Ja, det låter ju väldigt speciellt när man ser bilden och när man läser det chorizo-kräm, så känns det lite konstigt i sig, kanske. Men det är ju därför man då måste smaka maten för att få ta del av exakt hur kocken har tänkt och hur kombinationen ska fungera då. Och så kommer det här, det som jag tycker har egentligen varit väldigt mode just nu, om man nu ska prata om mattrender, så kommer den här picklingen in. Så nu har vi en pickling som då Anders kör på ängssyra där i slutet. Det är det man traditionellt kallar för sylta då. Så det dyker då. Men så blir det är lite fräckare att säga picklat, så det säger vi nu. Picklat. Lycka till Anders, vi kommer snart tillbaka. Precis, kommer snart att smaka och tycka och tänka sig om det är lika gott som vi tror att det kan vara. Ja, det tvekar vi inte på. Då har vi tredje köket här. Tävlande nummer 7 är Kristoffer Johansson. Och Kristoffer har ju då från då Gotland. Jobbar då i vanliga fall på Krakas krog vid Kräklingbo. Och dessutom har kocken roll, har jag liksom läst. Kan du säga två ord om kocken roll? Kocken roll, ja, det är det jag gör halva året när Krakas inte är öppet. Ja, vad gör man då? Ja, det är ungefär som Kalle och Jocke på Punk Royal på kåken, fast rumsren variant av det kan man säga. Du sjunger alltså lite. Och lagar mat? Nej. Jag lagar bara mat. Du lagar bara mat. Ja, alltså, för du ambulerar. Du ambulerar och tar med dig maten runt där den behövs. Ja, precis. Ja. Mobil, catering, privata event, ja. Konsult. Ja, det är perfekt. Jag har fått anpassa det i och med att Krakas är bara upp ett halva året. Så, så måste hitta, det är bra. Det är företagsamhet. Ja, det är bra. Du sjunger inte då, det har vi... Nej, annars hade jag tänkt att jag skulle få honom att sjunga lite grann. Alltså, så lugn. Du menar att man kommer hem med en catering, sjunger lite, lagar lite mat? Och... Ja, vi kockar brukar göra det mesta. Ja. Kristoffer har ju faktiskt varit med i semen en gång tidigare, år 2010. Mm. Ja. Så då har han ju lite koll på hur det... fungerar och ni kommer ju se då snart så kommer det börja läggas borta i kök nummer 1, skulle jag kunna tänka mig. Ja, för det är 10 minuter kvar där innan den ska fram, så vi kanske ska säga då vad Kristoffer då ska servera för oss här nu. Han har tagit sin sej och då serverar han tillsammans med en äggsås på ankäggula och gurkört. Ostronen serveras i kräm på jordärtskocka samt ett luftigt skum av rosenkvitten, ostron och brynt smör. Till rätten serveras också flädersyrad kålrabbi, en grillad minigurka samt isbergssallad. Tydliga svenska smaker med balans mellan de 5 grundämnena tycker Kristoffer att detta är. Mm, och det återstår att se om juryn tycker så också. Det är viktigt att de gillar maten. Men man måste ändå laga den maten man... själv står för, givetvis. Jag tror att det handlar om att vinna det här, så handlar det någonstans om att man lite måste våga ta ut svängarna. Så att rätten sticker ut med att man kanske hittar ingredienser, hittar smaker, hittar kombinationer som lite kittlar sinnena för vår juryn, för de är ju kräsna. Ja, jag lyssnade lite ut i juryrummet när de satt och pratade, och det är ju det vanliga man hör som är väldigt viktigt. Man pratar ju alltid då syror och balanser och... att det känns tungt eller fatt, eller man måste hitta det är det som är det viktiga. Hitta mötet. Ja, och det kommer Malin Söderström här, vår tids
vår klockare som håller reda på och hjälper då våra kockar i att hålla tiden och talar om för dem när det är några minuter kvar. Men även metodjuryn? Men även metodjuryn. Så... Vilket innebär att Malin tittar då noggrant på hur de jobbar, hur de håller ordning i köket, mise en place och hur allting ser ut. Gör man det bra så får man bra poäng av Malin. Gör man det sämre så får man lite sämre poäng. Och nu här borta på scenen, för er som vänder blicken ditåt, så ser ni att juryn har börjat ta plats igen. De vet att om då 8 minuter, knappt 8 minuter, så kommer då den första rätten här då från semifinal i 2 att presenteras och komma fram då. Ja, vi kanske ska berätta för alla vilken jury vi har. Jag kan snabbt dra dem från höger till vänster. Då har vi Jonas Dahlbom, Dahlbom på torget, årets kock 96. Håkan Törnström, Törnströms kök. Sajan Isaksson, Esperanto. Karin Fransson, Hotell Borgholm. Fredrik Eriksson, juryns ordförande, årets kock 87. Monica Sander, strategisk försäljningschef på Arla. Carl Jonsson, viceordförande LRF Halland. Stefano Catenacci, hovtraktör Operakällan. Magnus Ek, Oaxen, Krog och Slip. Och Malin Söderström, restaurang Moderna Museet. Och en applåd tycker jag vi ska ge juryn. Bra jury har vi. Vi ska ta den sista då, kocken i vår delfinal. Vi har då den kanske mest erfarna rent tävlingssammanhang i årets kock av årets startfält, och det är Daniel Müllen. Hej. Ja, Daniel känner ni säkert igen då. Det var han som höll låda på Kanal 5 under många kvällar då. Han vann alltså då köksmästarna. En applåd för det. Bra jobbat. Det var en jättestor applåd. Det var ingen stor applåd. Det var ingen stor applåd, han vill ha mer, tack. Ja, han kämpar, pojken här. Tack. Han har varit semifinalist i årets kock 5 gånger. Finalist i Sveriges köttkock. Och vinnare i Sveriges mötskock 2014. Så han har tävlat en del, Daniel. Och det kan vara avgörande. Det vet vi inte ännu. Ja, det är rutin, men sen är det ju smakerna och gäller kombinationen och hitta det här lilla extra som alltid kittlar. För det är ju som vi sa, det är 2 stycken som slipper gå vägen om sista chansen för att komma vidare till final, utan det är 2 stycken som kan bara sluta sig tillbaka efter idag och känna bara, ha, nu sätter jag mig och övar fram till februari och sen så kommer jag bara ro hem det här. Ja, precis. Och det Daniel tävlar med är svampar från Hällestad i olika texturer. Kokfångad sej som protein och smakförhöjare. Ångad broccoli och hasselnötter som konsistens och smak. Picklade gröna örter och blad från Ugglaps grönt som smakbrytare. Japansk dashi buljong med smak av svamp och fermenterad fisk. Och Daniel jobbar till vardags på Ystad, Saltsjöbad i Ystad då förstås. Mm. Ska bli väldigt spännande att få ta del av den här rätten. Och vi ser ju på bild här den som Daniel skickade in som tävlingsbidrag, att proteinet, det vill säga då fisken, serveras vid sidan om och grönsakerna på tallriken. Och det är lite roligt att man har det på en sten, och då är inte bara vilka sten som helst, utan det är namngivet att det är marmorstenar från Bergslagen. Ja. Och nu börjar vi närma oss den lite varm. Ja, hur ser det ut i... Ja, vi har 5 minuter, va? Tills vår första då semifinalist, eller vad blir vår 5:e semifinalist, Thomas Sjögren, ska då presentera sin rätt. Ja, och då ska vi passa på nu att berätta att det finns ett litet seminarium som startar nu 13:10 till 13:40 ute i entrén vid i LRFs del där. Det är då Gun Ragnarsson som är en grisbonde som jobbar väldigt intensivt med att få fram väldigt, väldigt bra råvaror. Och hon har det egna varumärket Ragnarssons. Så att, har ni tid så går ni ut och titta hos Gun där och pratar med henne om fantastiskt griskött. Då tar vi oss till köket nummer 1 och Thomas Sjögren som lägger sin mat för fullt. Och här ser vi återigen, vi har sett det några gånger tidigare faktiskt i de första, på både 1:an och 2:an, att vi har den här grönskan som kommer fram. Man låter mycket de gröna färgerna tala i det här. Och nästan jobbar med en liten krudité på den här. Ska vi se, den här är lite spännande också, för han har renlav i sin ingredienslista. Jag läste någonstans att renlav, liksom, är man borttappad i skogen så kan man äta renlav. Ja, det är alltså inte Thomas som har skrivit bra för överlevnad. Nej, nej. Tävlingsrecept, bra för överlevnad. Nej, det är, nej, det är alltså... Nej, nej, nej. Om renlav, om man... Om man tappar bort sig i skogen ska man äta renlav. Men jag tror att den mycket betyder godare på det här sättet som Thomas gör det på. Det intressanta är ju att vi har dashi även här. Ja. Vi har japanska inslag lite här och där.
på hela semifinalfältet, vilket är väldigt intressant. Och så den här lilla, vi pratade om picklingen förut, dyker ju upp den här sötsura smaken. Verkar vilja ha, och här är vi ostron är väldigt vackert upplagda. Ja, ska vi på någon sås där, va? Ja, det ser ut så på bilden att det kommer läggas ett skum uppe på det. Och sen så är det broccoli på väldigt olika sätt. Så att broccoli verkar vara en av huvudingredienserna på grönsakslistan här. Precis. Och som vi sa tidigare, Thomas då jobbar till vardags på Swedish Taste i Göteborg. Ja. Yeah. Och nu kommer vi fisken som vi såg som hanterades förut. Och det är ju så här med de här recepten när man står och bläddrar här, de är ju då 4-5 A4 sidor långa alltid. Och det är ju så skriver alla tävlande sina recept. Och så ibland är det lite svårt att hitta här exakt vad de har tänkt. Men det var lite stekt färsklök och broccoliknoppar ligger ju där på. Puré på broccoli, smaksamma gräddfil, pepparrot. Ostron, smör, såsen kan jag tänka mig att detta är. Vi ska ha en liten löjrom på toppen. Lite härliga då, kryddpicklade schalottenlökar. Bråkar, det är mycket goda smaker. Och så nu är det 2 minuter kvar, ungefär lite dryga tror jag, innan det är dags. Nu kommer Malin och viskar lite igen i Thomas öra hur långt tiden är kvar. Vi har pratat om det här tidigare, det är ju otroligt viktigt att rätten kommer ut i tid, för att om man går över den lilla bonusminuten man har efter lämningen så förlorar man väldigt många poäng och då är det svårt att placera sig faktiskt. Ja, det är nästan det viktigaste i semin, förutom givetvis att smaken ska sitta, det är att man måste hamna rätt i tid. Och det kommer ni se sen med prisutdelningen, att resultatet kommer nog inte bli som ni trodde när ni har tittat på maten, utan det är lite andra parametrar som styr vem som kommer på pallen. Vi ska alltså få fram 2 stycken vinnare idag och de 2 vinnarna går direkt till finalen i Göteborg den 5 februari. De övriga 10 får vänta tålmodigt till slutet av oktober, då alla semifinalister som kom så att säga 2, alla deras poäng slås ihop. De 8 bästa går till sista chansen som är 11 november uppe i Umeå. Och för några sekunder sen så ropade Malin ut att det var 1 minut kvar. Så nu alltså för att Thomas ska hålla sig inom och få sina rättvisa bedömning bara utan att få avdragspoäng, så måste han inom de närmaste då minuten egentligen leverera sin färdigrätt. Och vi har ju servisen då från Sture gymnasiet som står bakom här och hittills ut väldigt bra jobb. Så. En liten applåd för servisen faktiskt. Ja. Och så får ni gärna heja på våra duktiga kockar som står här och kämpar för. Och jag och Anders, vi tar oss tillbaka till vårt podium för vi väntar in vår smakprov av rätten som kommer alldeles strax. Mm. Det är alltså Thomas Sjögren från Swedish Taste i Göteborg som lägger sista handen på sin mat. Hans tid kommer vara ute alldeles strax och det känns väl som att han är inom ramarna av det. Och där var färdig. Jag tycker ni kan ge en applåd faktiskt. Han drar en lättnadens suck ofta, för de har ju varit väldigt intensivt. De har haft 1 timme prepp och 2 timmar i köket då, som har varit väldigt intensiva för många av dem. Ja, definitivt. Men det är väldigt tajt. De vill ju laga så teknisk mat som möjligt med så mycket goda smaker som möjligt och tiden 1 timme kallt, 2 timmar varmt är ju lite tajt. 10 tallrikar presenteras, 7 går till juryn som sitter bakom oss. Och juryn sätter alltså 20 poäng på smak max, 10 poäng på utseende max. Och sen så kan man få lite metodjurypoäng också. Och här kommer den fram, ska vi se här. Så. Vi sätter ingen poäng, vi bara äter. Nej, vi får bara äta. Och så, sen är det så här lite roligt, när vi får de här rätterna så brukar vi titta lite grann vad som händer bakom oss. Om nu som vi har fått den här trevliga lilla skalet över ostron med, eller så, om den ska hällas på finns ju faktiskt möjlighet. Ja, vad tror du? Ja, det lär vi märka väldigt snart. Ja. Det är faktiskt, måste jag säga, att det här är den rätten som Hittills har följt upp bilden väldigt bra. Som är mest bra, lik bilden i inskicket då. Mm. Det kan ju bli så att när man skickar in till tävlingen så har man lite bättre tid på sig. Man lägger lite mer och lite mer försiktigt
Men när man står här så har man ju en tidspress och då kan det vara att man får stressa på slutet. Men jag tycker Thomas har lyckats väldigt, väldigt bra med att återskapa bildmässigt och utseendemässigt det han skickade in. Det som återstår att se är ju de smakerna är där också. Ska vi se, ja det är väl, jag tar för givet att man ska slå på sås på anrättningen. Jag tar liden. Då låg det lite en olja i botten och sen så var den sås på väldigt trevligt. Lite grovsalt och ett Findeklär ost. Spräcker lite fint där så vi får lite färg. Det lever upp färgmässigt. Ja. Och även ser väldigt trevligt ut. Doftmässigt så har vi trevliga dofter som kommer mot oss här. Har vi återigen en fisk? Där är han ju. Där var ju snabb du var. De andra hinner knappt hit liksom. Oj, nu tappar jag ljudet här. Ja, det ska vara bra. Hallå. Ja, vi får se om du... Är inte ens jag är med. Nej, jag tror vi har tappat ljudet. Va? Ja, vi är borta allihopa. Ja. Får skrika. Ja, vi kan vänta. Vi smakar. Oj. Hallå. Där kom du. Ja. Har det gått bra? Så det var jättelugnt och så fram tills fisken skulle kylas ner och så. Den var lite väl lös för att steka. Jag steker den efter jag bakade den. Så det var väl ett problem. Annars har det väl gått bra. Jag hade gärna haft en minut till på att lägga. Men vi sa just det, du är nog den hittills som har varit närmast bild och presentation. Ja. Vad kör du för innetemperatur på? Nu körde jag upp den till 36 och sen gick den i salamander. Men där var salamanden avstängd så den var lite... Den kan ha gått lite för lågt. Det du känner nu, vill du smaka själv? Hugg du en tallrik? Jag ser. Det är ju borderline. Alla ligger ju runt 38-40 där någonstans egentligen. Gärna fått upp den lite till. Men övrigt känns det bra. Grönsakerna var bra. Purén fick jag till ganska bra. Och även såsen är... Jättefina smaker. Berätta, Thomas, hur du skapade rätten. När du fick reda på att vara sig, hur gick tankarna då? Ja, man vill gärna att det ska smaka mycket liksom. Och då tänker jag att steka fisken är ju... Man får ju fram mycket smaken när man steker den smakar ju mer. Man vill ju ändå ha den här perfekt bakade fisken eller mjuka bakade fisken. Så då kommer jag fram till att egentligen lättbaka den först, sen steka den runt om så man inte får den här hårda stekytan. Kryddar med dashi där så den blir lite rökig också. Sen då steka den och skära den efteråt så man får en mjält bakad fisk med en skön steksmak. Och sen så även skinnet på toppen är rostat med soja i ugnen så man får lite steksmak därifrån också, lite rostat. Och så den här frasiga laven som gör att det smakar som en krispigt stekt. Den var ju väldigt roligt, Jan. Ja, det är frasigt. Gott egentligen. Det är mer en konsistens än en smak. En liten blomma. Broccoliblomma, ja. Från samma broccoli som den kommer från Ugglarp. Smakmässigt tyckte jag var jättegod. Jag gillar ju fisken när den lite har... Så jag tycker inte det stör. Nej, jag tycker... Jag kan hålla med dig lite grann att den kanske skulle haft några grader till. Men det är inget som stör så mycket. Men jag känner ju att det här är den rätten som har väldigt bra linje. Det är rätt milda smaker ju. Ja. Men det innebär att sägen talar ju och den är ju med. Man känner stekytan och smaken. Så tycker jag mötet i löjrommen kommer in på ett väldigt, väldigt trevligt sätt där. Ja, men det är goda smaker. Lite man gillar ju löjrom och smörsås och... Det är lite grann där jag byggde rätten på. Och en bra färgklick igen också. Jättefin. Ja, jag är jättenöjd med detta. Och vi får se vad juryn säger. Ja. Det är någon timmars väntan sen så får du domen. Ja, men det är bra. Bra jobbat. Tack så mycket. Tack. Lycka till nu. Tack. Ja. Så hoppas vi ses i Göteborg då. Ja, det är enkelt. Ja, det är de servicen här. Ja, du kan ta. Om du vill sno allt. Tack så mycket. Tack själv. Tack. Ja, där ser man. Det är inte lätt med tiderna som man märker det. Men det är ju det som det är ju vissa som inte har tävlat innan och ibland spelar det ingen roll att du har gjort det för att kommer du lite snett i ditt tidsschema så kommer du inte fatta det. Du har bara dina 2 timmar. Har du 5 timmar som det är i finalen så har du lite mer att spela på och modellera. Men här är det... Det är tajt. Sen ska vi säga också, alla kockarna som kommer hit, de har ju med sig sin utrustning som de kommer använda sig av. Som ni ser så dyker upp en hel del saker som inte finns i varje kök. Som kock får man ta med sig vad man kan tänkas behöva. Och sen så finns ju en standardutrustning som står här med kylskåp och spisar och viss mån som kockarna får ta del av listan.
Sen är det så att det är nog ändå ett okänt kök att ställa sig i, och det gäller att få tiden att räcka till hela vägen. Men det är ju så att man får ju en tydlig ritning, en beskrivning av hur köket ser ut. Mm. Så de som har varit med innan i tävlingar vet hur man gör då. Och det bästa är att man bygger med bänkar den köksstorleken i sitt egna kök då. Mm. Då står man och jobbar på samma ytor med samma utrustning, så vet man hur det kommer vara i tävlingen sen. Så man får rörelsedansen helt enkelt. Ja, så man vet hur man ska, för det är väldigt viktigt att på den här korta tiden att man gör det exakt rätt. Och vi gör av de här sex, eller rättare sagt de fem som har lämnat in nu, så det är ju bara en som har varit lugn i tiden egentligen. Sen har det varit på gränsen. Och det var vår första tävlande. Ja, det var Erin som var lugn som och sansad. Helt lugn och var helt i fas. De andra har dragit lite, men de flesta har ju som sagt fått in det i tid och fått fram en väldigt god prestation, tycker jag. Det har varit jätteroligt. Om ni undrar varför kockarna då lägger så här tidigt, så är det för att det kommer ta, och det gör det alltid, cirka 10 minuter, en kvart att lägga de här 10 tallrikarna. Och det är ju inte en helt normal restaurangservering då, för det hade blivit för kallt för gästen. Men i ett tävlingssammanhang som det är så här, så har man den tekniska nivån både på utseende på maten och på de olika ingredienserna, så då måste man börja lägga i god tid för att hinna, och därför ser ni att redan nu då mer eller mindre 10 minuter innan så lägger då Anders Isaksson sin mat. Och det är ju väldigt sällan, eller aldrig ser man ju någon i en matlagningstävling som skopar upp mat. Man häller liksom inte på en slev. Nej, alltid, det är ju väldigt många moment som lägger. Så varje moment tar ju sin tid att få ut. Så det händer det. För du har ju också tävlat, Anders. Första gången i årets kock var 1987. 87? Ja. Du får micka på dig lite. Ja, det gör vi. Jag och den här micken, vi är inte kompisar. 87 tävlade jag första gången, och då som en liten parentes som fortfarande svider, då fick jag stryk av juryns ordförande Fredrik Eriksson. Då gjorde han en bejublad anrättning där med lite marulk och lite ål och grejer. Det var fisk då också alltså? Ja, jag vet inte riktigt vad jag gjorde. Det var inte bra. För annars kan man tänka, liksom, du kommer liksom västkusten, så ska du komma upp och klå där uppe i Stockholm. Men nej, det gick inte den gången. Nej, men Fredrik, han jobbade ju hos Erik Lallesätt på promen då, så att han var ju väldigt... Han kunde sin fisk där. Han kunde sin fisk. För annars pratade med Gustav Trädgård för ett tag sedan, och han sa att anledningen att han var under årets kock, det var att han var den enda som kunde tillaga fisk det året. Ja, det är så här en liten myt att göteborgarna kan laga fisk och ingen annan, men jag vet inte riktigt. Nu har jag bott så länge så att jag kan bekräfta att det där stämmer inte alls. Nej, jag kan tänka mig det. Men det är ju ett visst handlag. Alltså, det är väl, är fisken en mer krävande råvara än en köttbit där? Ja, men idag om man tittar på de riktigt professionella recepten så hanterar man ju köttet nästan likadant som fisken i temperatur och tillagningssätt. Men det är klart att om du steker på en köttbit väldigt hårt och låter den vila på gallret, så tål den ju mer där uppe så att säga än vad fisken gör. Den kommer ju bli torr och tråkig. Så att vi ser ju då att innertemperaturen på fisken är 40 grader. Det skulle man ju aldrig för 20 år sedan jobbat med den låga temperaturen. Nej, 38 såg jag på några recept som ligger. Till och med under 40. Så att det är en annan teknik, och det är vissa som inte tycker om det och vissa tycker det är jättebra. Så att det kräver väldigt mycket av de tävlande. Och för att ta sig bara till semifinalen krävs väldigt mycket träning och väldigt mycket timmar på att få till maten, och det börjar med att man ska göra en rätt som man tycker är bra, som man känner den här vill jag tävla med. Men sen när man tränar så måste du träna med det här upplägget. Du måste lägga 10 tallrikar. Mm. Du kan inte träna på en tallrik och sen så komma hit här och lägga 10, för det blir helt annan sak. Etablerade tävlingskockar har ju sponsorer, har ju mentorer, har ju bollplank och verkligen laga sig igenom sina rätter. Och tittar man kanske, vi har ju kommit väldigt långt i Sverige internationellt, och det är ju tack vare att vi verkligen har etablerat organisationen runt tävlandet på ett väldigt bra sätt, om vi inte det så. Ja, framförallt, alltså, som du säger, tävlingsorganisation och ett mentorskap som nästan är som ett nätverk också runt om i landet. Man hjälps åt väldigt mycket, och då har vi fått fram väldigt mycket duktiga kockar. Och varje år så är det ju då finalheatet som kommer bli 8 personer i år. Det kommer ju vara 8 duktiga kockar som alla har lika stor chans att vinna. Ja, det är nytt för i år att vi lägger till 2 kockar. Förra året, senaste åren har vi varit 6 kockar som har tävlat i finalen, och i år blir det 8 som får tävla i finalen. Ja, för nu drar vi oss bort till köket. Förra morgonen så var det 8, sen så drog vi ner det till 6. Men nu är det dags igen att öka ut det. Det är roligt med 8 kockar i final. Och det kommer vara en given uppgift, och det kommer vara en lite hemligare uppgift som de får reda på lite senare då, som är lite speciell.
Ja, nu kommer vi bort här till då Anders Isaksson i hans kök och kika lite grann hur långt han har kommit. Han har kommit ganska långt i sitt upplägg. Han har då dryga 3 minuter kvar. 3:19 läser jag på Malin Söderströms då, tidtagare ut här borta. Så det ser ut som att Anders ligger gott i tid. Anders serverar då en saltbakad rotselleri och det är lite roligt, han har lagt tillbehöret först här. Med hällristad sejrygg serveras med chorizoemulsion, kryddiga blåmusslor, picklad sås på sejslaget smaksatt med ängsyra. Är det som är på gång? En hög tallrik. Väldigt trevlig rätt och som ni ser, alla som tittar, det är många, det som vi kallar då lägg, att man, det är många moment, många gånger som Anders måste vara på varje tallrik för att få till hela uppläggningen. Och det är så det ser ut idag på många restauranger och det är väldigt trevligt. Man får luftiga, fina uppläggningar och man ser framförallt vad det är som är på tallriken. Här ser man, han har samlat ihop det lite mer i mitten mot vad han gör kanske på sin inskickade bild. Men det ser fortfarande precis lika trevligt ut. Så det är skummet som ska på här, va? Om jag ser. Ja, det ser ut som att allting är på plats nu förutom då en sista avslutande skummet eller såsen. Och just nu då är det 1:50 kvar och då vet ju Anders om att då, det är bara han som vet exakt vilka moment som är kvar och vad vi kan tolka det till, så är det en liten ört som ska på och sen så ska det lite skum. Och det är ofta som man har suttit liksom och tajmat de olika momenten, så förhoppningsvis så går det i hans väg och så vet han precis hur lång tid han behöver för att lägga de här sista detaljerna som ska på. Ja, så är det ju. Han vet ju att den här sista minuten, eller som det egentligen är då, det är ju 1:55 kan man säga. Men det är väldigt, det är ju lite onödigt att gamla på den där extra minuten, för att misslyckas du med det och gå över den så det blir 61 sekunder, så får du... Så kan du i princip förlora din plats i finalen och möjligheten att gå vidare. I det här fallet får ju inte Comin hjälpa till, utan Comin som står bakom här nu och försöker bara finnas där när då Anders säger till vad hon ska göra. De hjälper till att hålla undan i köket, men de får ju inte hjälpa till med själva lägget. Nej, i semifinalerna så hjälper de inte till. I finalen får de hjälpa till. Och då har de 8 finalisterna får i god tid reda på vem som de ska ha som elev. Och då kan man kontakta eleven och gå igenom recept och tänk kring maten, och eleven kan då bli tilldelad några uppgifter som eleven kan öva på. Men det är ju klart att har man väl tagit sig till final så gör man ju så mycket av upplägget och smaksättningen själv, för att man vill försäkra sig om att det blir som man vill då. Vi drar oss tillbaks, det är bara några sekunder kvar till sista. Och det är det du sa lite grann, att man sitter och egentligen går lite över tiden. Det finns alltid en risk med det, sa du. Om man spiller till eller om man tappar. Ja, jag skulle ju inte... Alltså den minuten vill man ju ha som en buffert om det skulle hända något. Man vill ju inte tänka så här att ja, jag kör på 45 sekunder till då, för att då har man ju bara 15 sekunder. Men nu såg man att nu lyckades han ju bra med... För att han har ju valt, det vi såg på bilden, vi trodde han skulle lägga skummet också. Det hade ju tagit tid. Nu har han valt att köra skummet ett par då. Så då sparar han ju in det givetvis. Och kanske får den här sista lilla liten hetta eller liten värme i rätten som man kan tappa genom att vi är tvungna att lägga så pass tidigt. Ja, men jag tycker ändå lite synd att han inte lägger det som han har gjort på inskicket, för att skummet gör ju ändå att det blir... Det lever upp lite. Ja, en lite saftighet. För nu som den ser ut nu, det är fräkt. Men man kan uppleva det lite torrt så att säga, men det är det ju givetvis inte. Men nej, för du kommer ju skummet på. Eftersom vi kan jämföra med bilden som han skickade in med. Och så. Sen så ser det ut som han har byggt det lite annorlunda än han har gjort... Och han har bytt ut den här mot... Bladpersilja. Men är det bladpersilja det?
Ja, nu har vi frågat honom om... Picklad sås på ängsyra. Mm. Var är han? Där är han. Vi väntar alltså på Anders Isaksson att han kommer hit och vi får lite sås. Innan det äter vi inte. Vad ska det vara sås? Han kommer här nu. Det där. Han kommer med baljan nu. Välkommen fram. Tack. Hur går det? Bra. Vad händer med skummet? Sorry. Vad händer med skummet? Har... Dog lite på vägen ner. Hur känns det då? Det känns bra. Ja, lite svettigt. Vi sa just det var lite is i magen och vänta in de här sista sekunderna innan du la. Ja, det tog urten lite lång tid eller? Nej. Jag tror det är bra. Tyckte, sluta det är och giddra med urterna. Lägg på såsen och skicka det. Ja, precis. Det får inte gå ändå även fast man vill det. Ja, bra lite. Jag ger dig Micka så kan du få hålla den så kan jag under tiden också vara med och smaka lite. Selleri. Ja. Selleri. Och sägen ligger under och den är kryddsotad. God smak på chorizo-krämen där. Den var lite bettig. Den var en god rackare. Mm, de är riktigt goda. Det var jättetrevliga smaker. Och hur tänkte du när det dök upp sig? Jag tänkte, hur ska jag kombinera detta? Ja, jag utgick ifrån en god grönsak och gjorde en gott av det och försökte lyfta fram havssmakerna med hjälp av blommusslorna och lite så. Det är svårt. Mm. Den här bara hyvlade och i vatten, eller? Ja, lite uppkryddad, så att säga. Olivolja och salt. Den var jättegod. Väldigt tydliga havssmaker. Bra. En väldigt harmoni i smakerna. Det blir en skön spektra smakmässigt på den. Höga smaker. Och du ändå har höga smaker, men bra balans i både sältan och den här lilla chorizo. Krämen var en spännande detalj. Du jobbar ju med Daniel och Tom. Har du, är de på dig när de coachar? Eller är ja, det? Verkligen. De ställer upp. De säger verkligen vad de tycker och tänker. Så det här är någonting... När du tänkte ut den här, har du tänkt ut den helt själv? Eller har du förändrat den mycket under loppets gång? Hade du förändrat den nu när du har sett resultat? Man har ju en grundidé liksom. Och sen så bollar man ju den med dem. Eftersom de kan ju liksom. Så, men grundidén har man ju såklart själv. Och hur har det funkat? Det är ju rätt intressant för publiken här att ni är ju tre stycken semifinalister från Lego nu. Står ni och pratar ni om varandras mat eller står ni och gömmer i en liten hörna? Nej, vi försöker hjälpa varandra så mycket som möjligt. Vi lagar upp för varandra helt enkelt. Och smakar på varandras mat och säger vad man tycker. Har ni gjort som Anders säger, ni har skapat en liten hörna i köket som är lika stor som hotellköket? Och det här... De har ju så stor kök. Ja, ungefär så här är det. Men, det är så, perfekt. Nej, men jobbar man lunch när man tränar på morgonen innan. Så man går in klockan 5 och så lagar man upp till då Tom eller Daniel kommer in vid 9. Och så kör man då lunchpass efter det. Så hur många gånger har du lagat upp den ungefär? 8 gånger ungefär. Ja, jag tycker det var en väldigt bra rätt. Bra balans. Perfekt stekfisk. Så nu lite väntan och sen så får vi se hur det går. Härligt. Lycka till. Tack. Tack så mycket. Ja, en applåd ska han ha. Tack. Bra, ja. Anders. Det är alltså då semifinal nummer 2 för Anders. Han var med 2014 och nu är han med igen. Anledningen att han springer tillbaka kanske vi ska säga nu, för att det är inte, hans jobb är inte slut här, utan nu måste han röja ut köket, för det kommer ju in nästa hit då, som ska jobba, så att de är ganska hårt hållna. Ja, det är så att eftersom det ska vara på lika villkor, så nästa kock då, som ska in i köket, måste ju få ett rent kök, ett perfekt kök som är lika välstädat som det som Anders gick in i då. Så att han måste röja undan nu, lite stressigt där. Du som har tävlat ganska mycket i sådana här sammanhang. När vill man tävla helst? Vill man vara först ut eller vill man vara i mitten eller vill man vara sist ut? Ja, jag gillar nog att komma ut tidigt liksom. Det här är ju en väldigt, väldigt lång tävlingsdag eftersom vi har 3 hit och vi har bara då 4 kök. På årets kock så slussas du ändå in i systemet där tills du lagar mat rätt länge, men här, de som var här klockan 7 i morse på genomgången, det är ju 4 stycken som inte har så börjat laga mat. Nej. De väntar ju fortfarande. De har ju väntat många timmar. De är nog rätt möra och nervösa. Och då hör de ju kommentarer, de ser juryn. De kan ju stå och titta på juryn och se hur de tävlande. Så personligen föredrar jag att komma igång tidigt. Jag kan nog förstå dig, hålla med dig.
Ja, de kämpar på och Kristoffer håller på att lägga upp sina 10 tallrikar. Han har ju fyllt sina... Ja, han använder halm där. Ja, lite halm och det ska nog vara ägg. Se på bilden, äggskal och sen ska det då i liten buljong i det skalet där. Och det är ankägg han använder sig av där. Okej, ja, vi ska läsa på receptet här lite noggrannare. Och så har han lite fläder, apropå lite svenska smaker, för det kan man väl säga är en väldigt svensk smak med fläder som dyker upp. Och det tycker jag nästan det har varit det som har varit roligaste hela den här tävlingen. Vi har sett de här olika kombinationerna av mycket väldigt svenska smaker. Ja, och det vi ser som kommer in också lite grann, det är ju de här fjällen då. Mm. Att man tar fiskfjällen och jobbar med dem och friterar och använder i maten som ett krisp. Man tar tillvara på mycket. Ja, det är inte, det var inte så vanligt förr. Så det ser vi och det kommer även då Kristoffer jobba med. Och han har en grillad gurka där. Väldigt intressant att se vad... Mm. Den. Ja, den tyckte jag... Den tyckte inte jag... När jag tittade på den så kände jag... Jag hoppas den är god. Att den... Ja, kan det, vara lite framträdande. Det är ju lite kontroversiell rätt med salladen där som du ser som ligger nu. Som fast han får en rolig höjd på den så vi får väl se vad som smakar. Ja, det är väldigt vackert. Det är inte så vanligt att man kör sallad så. Sen har vi lite blommor på som också har kommit som en trend att man jobbar med lite olika ätbara blommor. Vi hade ju då broccoliblommor här. Ja, vi har sett lite blommor och lite udda ingredienser som lav och sånt dyker upp som garnityr. Ja, och vi brukar ju alltid säga att det spelar inte så stor roll vad man lägger på tallriken, bara det är väldigt, väldigt gott. Mm. Om man lägger på något bara för att det ska ligga där och ge effekt och inte smaka gott så blir det lite fel. Och det vet ju juryn om och det är det de lär ut till sina adepter. Så jag tycker vi går över till Kristoffer och tittar. Kristoffer ska ju ha sin mat klar om lite dryga 6 minuter om jag... Det är då salladsbladet som är synlig där, ja. Ska vi se, som fylls här nu. Så har vi en jordärtskock och ostronkräm, skulle jag kunna tänka mig. Mm. Ganska tjock, nästan puré. Ja, den kräm, den görs på skocka, grädde, flädervinäger och ostron då. Så den har ju garanterat en väldigt... tydlig havssmak av ostronen och fläden lyfter ju det. Sen har vi då den lilla gurkan som ska grillas och läggas hel där. Gurkörtsdressing har vi. Lite flädersyrad kålrabi. Ankäggsås. 10 ankägg. Kanske inte den vanligaste kombinationen till sig. Vem vet? Det är ju det. Samtidigt som... Jag kan tänka mig att man vill, som kock i det här fallet, lite sticka ut hakan och testa på nya saker. För de ska ju imponera på den här juryn. Och om man hittat nya smakkombinationer som faktiskt funkar så har man ju kommit en ganska bra bit på väg. Då sticker man ut lite bland de andra sägerätterna. Nu kommer den här gurkan på. Ja, det kan vara bra att sticka ut bara man håller sig i någon slags smakkontroll. Mm. Då har vi alltså salladsbladet, vi har en ostronkräm i salladen, sejen ligger uppe på som är lätt tillagad, det ser man, ett saftig och fin. Den lilla grillade gurkan kommer på plats nu. Sen så har vi då ett knyte som jag inte... Jag sitter också och letar det där knytet, vad vi har i den. Ja. Just nu vet vi inte. Så nej. Det får vi fråga Kristoffer om exakt vad det är sen. Fläderpicklad kålrabi är de här små knyterna som jag har gjort här. Då läser vi här då. Alltså de är alltså på kålrabi som man har skivat tunn på mandolin och dragit smaksatt med lite fläder kanske. Och lite annat smått och gott. Så det är en Ja, då är det alltså det lilla knytet i bara kålrabi då, som är tunt skivat och sen lagt som en... Så blir det som ett litet knyte. Och här har vi ett...
skum på rosenkvitten. Och rosenkvitten är en sån här en gammal trädgårdsväxt som har dykt upp lite mer sista åren i matlagningen faktiskt. Den har varit lys med sin frånvaro. Och det roliga här var Kristoffer har gjort att han har råsaft centrifugerat sin rosenkvitten. Mm. Och gjort den här då såsen här på den som kommer upp, den här krämen. Eller skummet är det. Och nu kommer då äggen som han har ganska varsamt tagit hand om och lyft ur skalet. Värmt upp skalet för att och i höga temperaturer för att få det rent. Och nu ska som en rolig detalj för ögat lägga i den här halmfyllda skålen som vi har bredvid oss. Ja, vi måste fråga Kristoffer sen om själva tanken ja. Bakom det. Ja, det är lite intressant att få veta. Det är ju alltid spännande. När man ser en maträtt så upplever man det på ett sätt. Men sen när man hör kocken då, skaparen av maträtten, när de berättar hur de hade tänkt, så blir det lite annat. Så. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ah, vi hade en extra tallrik där. Ja, det var 11 tallrikar. Ja. Och nu kommer då blommorna. Det är inte jättelång tid kvar. Fast han verkar ligga ändå, tittar man till det så verkar han ligga i tid. Dryga minuten, om jag har uppfattat det hela rätt. 1,50. Så här kommer en näve fjäll på. Det är jättespännande tycker jag att man... Men det kommer mer. Alltså det är jobbat. Det var fjällen som kom där. Jag trodde det var en vit blomma som kom på. Ja, det måste vara fjällen som lags på det. Spännande, ja det ska... Nu, där är blommorna. Ja, vi drar oss tillbaka. Vi har ungefär en minut kvar. Han ser stabil ut på händerna, så det ser ut att vara... Oj, det är fancy där. 1,16 kvar. Det är fullt drag i köket. Det är fjäll och grejer och blommor. Det händer mycket nu. Väldigt speciell rätt. Det ska bli väldigt spännande att smaka på denna. Ja, han jobbar på Krakas krog på Gotland halva året. Och andra halva året så driver han en sån ambulerande cateringföretag som åker omkring och gör event som heter Cock and Roll. Då, Kristoffer Johansson. Där han inte sjunger. Där han inte sjunger. Vi försökte få honom att sjunga, men det gick inte. Han var lite stressad där kanske i och för sig. Men han har ju använt lite ingredienser som vi ser fram emot att få smaka. Och, ja. Och en liten annorlunda uppläggning än vi har sett. Vi har ju sett några stycken idag som har kanske särskilt sig lite. Och så har vi sett en hel del som har lite gått i samma toner och i samma färger. Ja, det har varit lite så. Man har känt att det finns vissa rätter som är väldigt milda och fina. Och med någon liten nyans i någon smak. Och sen har vi vissa rätter som där man blandar in väldigt mycket kraftigt. Och inget fel i det, utan det gäller bara att hitta den här... smaksensationen. Ja, perfekta kombinationen där bland allt som finns på tallriken. För det som vi sa, det är ju bara två stycken idag som kan andas ut inför finalen den 5 februari i Göteborg. Två stycken kommer gå direkt till final härifrån och då resten kommer vara tvungna att slåss på sista chansen. Och nu har tiden slagit här och nu ser det ut som man är helt i fas, va? Lämnar i klart i tid, märkas som. Nu kommer det, lilla ankbot. Så delar ut lite serveringsregler till servisen där så den hamnar rätt då i mötet med gästen. Ja, det är ju viktigt att gästen får anrättningen på det vis som kocken har lagt det då. Mm. Så det inte blir baklänges. Och så tycker jag en applåd, va? En applåd till Kristoffer Johansson som serverar sin sej. Ser ut som en brudbukett nästan. Ja, jag är alltid spänd på det här med blommor. Då. Nu tar jag den här då, och så äter jag den då. Det
Så. Ja, du. Vad tyckte du? Ja, det var väldigt mycket... Det var citrus i den. Mm. Det var väldigt mycket citrus i den. Mm. En citrusblomma. Jag måste kolla vad det är för blomma. Alltså, här har vi den här krämen som dyker upp. Man får nästan öppna upp den här så man får lite... Fjäll här. Blommorna. Ja, vi pratar lite med Kristoffer alldeles strax. Jag är lite nyfiken på de här fjällen också. Det här ägget måste väl vi jaga på? Eller vad tror vi? Det är något gött det. Ja, det är den här. Det var alltså gulan där. Mm. Då har vi på en hel ägggula från en anka. Mm. På sägen. Nu händer krispigt det. Och gott på den här, tycker jag, fjället. Ja, vi får lida bort med. Precis. Så ni ser vad vi smakar. Ja, det är alltså en liten grillad gurkrackare där. Mm. Så har vi en perfekt stekt fisk. Oj, nu kommer han. Där kommer han. Du ska in i mitten här. Du får inte stå där borta. Vad blir. Ja. Han bits inte. Han ser farlig ut, Anders, men han är faktiskt snäll som en liten björn. Här får du en mick, den får hålla i. Absolut. Ja, du får hålla i den. Du måste berätta, hur har du tänkt med alla dina inslag här? Och skapar du denna? Dels är den ju lite sådär street food-aktig. För man skulle ju själva verket kunna ta hela salladsbladet, rappa ihop alltihop och käka en tugga. Ah, det var det som var tanken. Sen är det faktiskt en vidarebetning på en rätt som jag hade i somras på Krakas. Då hade jag torsk i äggsås med lite andra tillbehör och sådär. Så det var en så populär rätt så att jag såg chansen att göra om den, förbättra den lite grann. Sen är jag väldigt elegant i min matlagning. Krakas är väldigt naturligt. I stort sett det som ligger på tallriken är det som kommer från ön. Rosenkvitten och gurkurt från trädgården och så vidare. Och sen vart jag ju tvungen att använda sig så att säga. Jag gillar de här lite eleganta smakerna. Jag skulle gärna dricka en Grand Cru Chablis, lite Vaud de Cise så där till. Så att, jag är supernöjd. Jag tycker att jag fått bra timing. Ja. Höll tiden. Salladsbladet, varför har du använt det? Dels så var det för att just att få den där lilla streetfood-känslan i att man skulle lika gärna kunna käka det på det sättet. Men också så är det en sån råvara som är lite sådär fulstämplad. Jag tycker att den är otroligt god när man får den tillsammans med lite ljumna tillbehör och sådär. Så för tillbehören tillagar den lite grann i botten där, så då får man... Ja, och så bara så att den blir rumstempererad, för annars är det lätt att den bara hänger sådär. Man vill ju ha krispet. Sen vill man ha den där lilla bitterheten som är ifrån för att få ihop de här grundsmakerna. Man har liksom umamin i ostronen, i algerna, i det torkade. Man får syran i rosenkvitten. Den här krämen ihop med den här såsen är otroligt viktiga för att få fram syran i, för det är där all rosenkvitten är. Du får den här ägggulan som balanserar upp alltihopa och sen sältan och sötman i den fläderpicklade kålrabbit. Jag tycker det mest intressanta kombinationen är ägget, blomman och fisken här. Så det här kraftiga och sen syran och givetvis från såsen också. Men den här rätten måste man äta allting. Ja, det måste man. Man kan ta delar. För då blir det är därför allt ligger i salladsbladet. Ja. För tanken så är att man egentligen ska bara... Upp det så när vi serverar den för gäst så förklarar vi att var inte feg, utan hugg in rakt i mitten så att säga, så man får med sig alla smaker. Så man får alla smakerna. Fisken var ju jättegod tillagad och vi har ju pratat om det tidigare idag, att den lossnar ju fint från lamellerna. Perfekt säckfisk, eller tillagad fisk. Och det ser man ju verkligen när det lossnar så här fint, och det är helt perfekt. Jättegott. Ja, en intressant rätt. Goda smaker. Vi håller tummarna. Och, tusen tack! Juryn är sitt. Bra jobbat. Tack. Önskar dig lycka till. Ja. Tack. Tack så bra. Tack. Ja. Så, det var tävlande nummer... Nummer 7 från Gotland. Ja. Och vi trummar på långsamt här. Det är ju då en kvar. Det är Daniel Müllern som har mest tävlingserfarenhet av hela gänget här idag. Han har gjort många tävlingar. Mm. Han kan detta. Och det ska bli väldigt spännande att se vad han landar i. Ja, och innan då vi ska gå till Daniel, och så ska vi på att nu 13.50 så börjar en seminarium om kött. Då har vi Fredrik Malmstedt som är prisad köttkock. Ska prata lite grann om branschens nya styckningsschema och marmoreringsklassificering som har kommit in där. Till hjälp har han även Miranda Lysell som är bonde från Slättåkra
och tillsammans med sin man en avelbesättning med 70 Herefordskor. Båda är ganska drivande i Herefordföreningen. Så att vi passar på att gå på det seminariet som ligger då på ytan vid entrén, när man kommer in. Mellan 14 och 14.45. Ja, så jag går till på det här. Men jag tror det är väldigt viktigt om man är intresserad av kött och framförallt av nötkött att prata med dem om det här nya som händer med att man kan beställa mammogrerat kött som man kan i vissa andra länder. Som man inte har kunnat tidigare i Sverige. Men du var lite skeptisk kanske att man skulle klassificera, för det kommer ju ändå inte säga. Ja, jag var inte skeptisk så, utan mammorering i all ära, det är jättebra. Men det finns ingen garanti att det är mört bara för det är mammorerat. Det är det man ville lyssna på där ute och prata med dem om. Att... Men samtidigt, återigen, har man en engagerad köttbonde som verkligen vill göra någonting, så ser man ju tydligt att de söker ju bara egentligen att förmedla en kvalitetsprodukt rent fram. Mm. Och då kan vara för dem en klassificering i det här fallet vara ett hjälpmedel. Och absolut, tala om för kanske absolut. En mer oerfaren kund. Det är ju definitivt ett steg i rätt riktning, tycker jag. Och det är jättebra. Så att vi börjar närma oss de som påstår sig kunna. Mm. Nu går vi till Daniel, tycker jag. Han har drygt 7 minuter kvar. Daniel Myllen i sista köket, andra heatet. Det här är lite annan typ av matlagningstävling. Daniel var ju med och tävlade med bravur i köksmästarna och vann. Här presenterar man lite fler tallrikar på ett lite annorlunda sätt. Det som händer nu med alla semifinalisterna då, det är ju att vi har nämnt det tidigare, men 2 stycken kommer alltså gå till final direkt. 10 stycken får vänta om de kanske får en chans till i sista chansen uppe i Umeå den 11 november. Och efter det så kommer de få en ny uppgift, finalisterna, de 8 som kommer tävla i Göteborg den 5. Då får de en ny råvara, då ska de skapa en ny rätt på det. Och tätt in på final dagen så får de reda på en ytterligare uppgift. Så de kommer alltså på finalen få presentera 2 rätter, 14 tallrikar per rätt, så det är 28 tallrikar på 5,5 timme. Ja, här ser man nu hur Daniel då lägger upp sista händerna, så att säga. Han har ju ganska många minuter kvar ändå på sin rätt. Han gör alltså svampar från Hällestad i olika texturer. Krokfångad sej som protein och smakförhöjare. Ångad broccoli, hasselnötter som konsistens och smak. Picklade gröna örter och blad från ugglärpsgrön som smakbrytare. Japansk dashi-buljong med smak av svamp och fermenterad fisk. Och den här dashi-buljongen har vi faktiskt sett några gånger idag. Det känns verkligen en ingrediens som har dykt upp vi har mycket. Det är nästan att det är hälften av köken hittills. Ja, 4 av 8. Mm. Vi har den här lilla varmrökta romsäcken där med som är intressant. Mm. Ja. Och vi har då marmorsten från Bergslagen. Mm. Får vi inte glömma. En liten fin låda. Det är sån här typisk teknik. Vi ser att kockarna helt enkelt värmer upp stenen och låter då sin fisk gå färdigt på stenen. Så att det ska bli kul att se hur länge då Daniel kommer låta sin fisk gå på den där stenen innan den serveras. Ja, den är ju väldigt varm stenen nu, så att... Han kan nog inte lägga på den för tidigt. Nej. Det är viktigt. Utan det är givetvis en beräkning som gjorde hur länge stenen ska stå där ute innan det är dags att lägga den. Här ser vi då massa härliga ingredienser som läggs på tallriken. Så det blir väldigt intressant att fråga Daniel sen lite grann om just valet av den japanska inriktningen. Mm. Som kommer in där, som dyker upp. För det ser vi. Om man ska tala om trend, så som precis som du säger, det är någonting som har dykt upp väldigt, väldigt tydligt i årets startfält. Nu kommer de här olika svamparna. Men det roliga är de här, vi har sett mycket av kombinationer med en rätt, som typ svampar från... nu har man svampar i olika kombinationer. Man har haft till exempel jordärtskocka i olika kombinationer. Vi har haft... blomkål, alltså det har verkligen varit, man har lyft fram kanske en av grönsaksråvarorna och lekt med dem i olika texturer och olika tekniker. Men man kan se, detta är ju om vi ska prata trender, så är ju detta en trend som vi har sett kanske 3 år tillbaks, att man jobbar med olika blomkål, olika broccoli, olika löksorter, olika råskivade små saker, svampar, rödbetan har varit väldigt populär. Och sen just den här presentationen då, att man jobbar upp en
en grönsakstallrik, om man får uttrycka det så. Och man lägger då fisken vid sidan om. Och sen så, och låter grönsakerna kanske höjas upp på scen lite grann när företagen varit vid sidan om. Mm. Jag tycker det är väldigt trevligt, och vi pratade tidigare också om hållbar utveckling. Så grönsaker är ju så goda, så de kan ju definitivt användas upp för förgylla våra rätter. Ja, och tiden tickar iväg här för... Mm. Har vi tre och någonting? 3,5 minut kvar, och då ser ni då hur Daniel har markerat då, eller missanplatsat sina ingredienser. Det är vanligt att man gör så, att man lägger i små portionsformer, så att man bara, om man vet att man tar det innehållet i den portionsformen och lägger på en rätt, så har man fått alla de ingredienserna man vill ha med. Skulle man lägga allting i stor bunke och blanda och sleva på det, så kanske det har blivit lite fel balans. Så kommer det väl komma, vi har ju nötolja också som dyker upp här lite grann, som han gjort en, jag lägger på hasselnötsoljan. Så det, jag tycker själv kombinationen nötter och brysselkål, eller vad säger jag, broccoli är en väldigt bra kombo. Mm, och vi ser ju då även att på bilden ser vi ju att det kommer serveras en buljong då a par till juryn. Mm, och även lite hela hasselnötter i. Så man vill gärna göra, eftersom vi har ändå rätt mycket allergiker idag, att man ser nöten så det inte döljs i anrättningen. Mm. Och nu har ju då juryn ätit 7 rätter, så nu har de ju en tydlig bild av hur dagens tävling ser ut. De har hittat sin nivå på hur de ska sätta poängen. Och nu förstås så kyler han ner stenen lite grann så att vi inte fisken fastnar direkt. Han lägger på den, misstänker jag. Skapa en liten naturlig yta där. Vi har ungefär 1,40 kvar innan rätten får gå ut. Och sen så har ju, som vi har sagt tidigare då, Daniel, ungefär en minut, alltså 60 sekunders speltid sen. Mm, nu börjar det dra ihop sig, verkligen. Vi har 1 minut och 20 sekunder kvar. Vi tar oss till vårt podium här framme, jag och Anders Dahlblom. Vi har ju stått här hela dagen och refererat och smakar nu då vår 8:e rätt i semifinalistfältet från då årets kock 2015. Mm. Så vi krokfångade sig, är det. Se om vi känner någon skillnad på det. Mm. Krokfångade eller trålad? Det är en vacker rätt när man tittar på den på bilden. Det gör ju mycket med de här, när man tar in naturstenar och serverar på. Det lyfter ju fram anrättningen lite grann. Ja, absolut. Hela det här serveringsmaneret är ju väldigt, väldigt trevligt. Det gäller bara att man i tävlingssammanhang får ihop alla momenten, ja, för det kräver ju rätt mycket av kocken att hinna få upp allting. Ja, det är kort om tid, och jag tror nu är det på gränsen, men jag tror han ligger gott väl inom tidsramen. Jag förstår, så vill vi egentligen i princip bara fisken som ska upp på stenen. Och nu har han knappa då 50 sekunder. Oj. Mm, jag ser ni, det kan gå lite hur som, och det är... Där ser vi, om man som Daniel då väldigt rutinerad i tävlingssammanhang, så är det ändå, det ska stämma hela vägen, allting ska med. Ja, det finns inga garantier, utan du är inte färdig förrän du är färdig, och du plingar din lilla klocka. Och det kan hända väldigt, väldigt mycket på vägen. Och du har bara ett försök. Mm. Lyckas du inte idag, så får du vänta ett år på nästa försök. Jag tror att vi börjar närma oss sekunder här, men det känns ändå som att han kan hinna plinga i tid. Ja, det blev ett litet missöde med...
Okej, och där så säger då Daniel Myllen Dan, vilket innebär servisen från Sture gymnasiet får komma och hämta rätterna. Så en applåd tycker jag för er som sitter och tittar. Bra kämpat. Ska bli spännande att se, för det, där snackar vi verkligen borderline. Ja, det är väl frågan om han innanför den här 60-sekunders gränsen och få ut sin rätt. Det är ju då Malin Söderström som håller reda på tiden och sen då talar om för juryn om det har varit tid eller inte. Ta den till juryn. Ja, som vi sa, Daniel har ju en gedigen meritlista bakom sig. 5 gånger i semifinal. 1 gång finalist i Sveriges köttkock 2009. Vinnare i Sveriges möteskock 2014. Så, och vinnare av köksmästarna faktiskt på TV. Ja. Känd från TV. Där kör han på hårt. Ja, ja. Har en glad spelman. Mm. Vi tittar på hur han gör. Han häller över allting. Då kör vi så. Den här lilla roliga teet. Mm. Spännande. Då måste man göra så här då. Ja, precis. Vi måste få med den lilla buljongen där. Dashi-buljongen dyker upp igen. Mm. Fick du någon buljong där på? Ja. Det är väldigt japansk... Jättegott. Väldigt japanska toner, ja. Väldigt asiatiska. Svamparna är väldigt kraftiga, tydliga. Vad hände med... Vad hände med fisken? Ja, precis. Vad hände? Har du aldrig lyft ut ett fiskbläck från ungefär? Nej, men det var ju riktigt junioraktigt gjort. Ja, det är sånt som hände. Yeah. Men den smet. Ja, det gjorde den. Så jag såg att den flög iväg där. Och så försökte jag rädda den, så tog jag en till på köpet. Mm. Ja, men hur gick det då? Vi såg inte om du var i tid eller inte. Ja, men tid var jag. Det var. Jag gick över en sån. Alltså, jag höll mig inom den minuten man ska hålla sig. Ja, vad skönt då. Det var bra. Mm. Jag visste att just då lovordade samparna var jättegoda. Ja, det är en aromatisk rätt, får lov att säga. Först en buljong. En buljongrätt kan ibland vara ganska... Med jokert sådär, men han, jag vet inte. Men är det din mat, är det din stil detta, eller har du tänkt ett steg längre inför tävlingen? Jag har tänkt ett steg lite längre än tävlingen. Men jag utvecklade sista året som matlag kanske. Jag är ganska rustik, min matlag har alltid varit. Och detta var ett sätt att implementera det lite grann. För skillnad från de andra så stekte jag min fisk lite högre till 44 grader. Mm. Jag tycker det. Jag tycker säg en fisk som inte är jättegod lågtempar. För att säga. Det är min eget det håll. Ser ju jättefin ut i köttet när man tittar på. Oj, så och sen så är det då rommen där och hasselnötskrämen är ju egentligen bara de ska ihop eller? Ja, det går ihop, den är rätt samma, så tar det som en liten smakbrytare till rätten liksom. Så att det är det som är tanken. Det ska bli en helhetsupplevelse, det ska bli en intressant ätning. Jag kan säga, vi har ju sett ganska många rätter nu och gått igenom dem. Det har varit ganska mycket vårtoner i många rätter, har jag upplevt. Och den här känns lite höstig. Den känns nu. Den tycker jag var kul. Jag plockade själv svamparna igår. Var till och med ute med Mikael Buglapp och Skar Bocklin igår eftermiddag. Så att det, ja, jag vet inte. Jag gjorde så gott så jag kunde faktiskt få en god stämning i rätten. Om du fick göra om det här, hade du gjort något annorlunda? Nej, jag hade kanske jobbat lite snabbare i början, så jag slapp jobba så kvickt. Det är som vanligt. Det är väl det. Det blir tajt på slutet. Ja, det blir tajt på slutet. Ja, men vi vet ju att så är det ju för alla. En timme kallt, två timmar varmt och sen så det är lika för alla liksom. Leverera. Men helheten är jag nöjd. Mm. Det smakmässigt var den jättegod. Ja. Ja. Så det, du får svampar, du får textur och du får fisken. Och du får en god mustighet som känns lite rätt i säsongen. Jag får säga, jag har tävlat för som rätt är detta bland det bästa jag gjort, tycker jag. Men sen så det är alltid stressigt. Men det är domarna som avgör. Mm.
Ja, det är tufft för juryn, för det är väldigt många olika smaker. Mm. De, olika typer av rätter de har fått äta under dagen, och de kommer få fyra till nu i eftermiddag. Så. Det är jäkligt tufft för dem, absolut. Det är spännande. Bra jobbat. Tack så mycket. Vi släpper dig till ditt kök. Du får en kram. Bra jobbat. En applåd. Smaka lite till på den här biten. Ja, det var väldigt mycket härliga smaker. Väldigt japansk inslag. Och det här måste man ju blanda rommen och det. Och det var en rolig sensation. Ja. Ja, Alexander. Mm. Nu har vi ätit fyra rätter till. Det är alltså 8 stycken semifinalister som har lagat sin mat nu. Det är sig som är huvudråvara. Juryn kämpar och med bedömningen. 20 poäng på smak, max 10 poäng på utseende. Vi har haft några förseningar, det kan drabba de semifinalisterna. Men vi vet inte än. Vi väntar ju då med spänning på 4 matlagare till som kommer presentera sin mat rätt snart. Så de kommer alldeles strax, de är på väg in i sina kök nu, och därför vi alltid skickar iväg kockarna härifrån, för de är inte färdiga när de presenterar sina rätter, utan sen så ska ju faktiskt köket göra såning också. För er, nu kommer jag och Anders ta en paus alldeles strax. Vi är tillbaka 15:10. Men däremellan då så kommer då klockan 14:10 nu. Filip Fastén, årets kock 2014, bjuder ju på mat. Krispigt gösskinn serverat med grönkål, enriströkt gös, riven pepparrot, saltbakad lättrökt potatis, variation på gris och kanelstekt äpple är några smaker när ni får smaka i LRF Monter. Ja, vi tar en paus. Vi är tillbaka 15:10. Tack så länge. Tack så mycket.